Veckans studio Oddset fotboll gästas av BP:s succétränare Christer Mattiasson. Vi kollar om Malmö kan skaka om Chelsea. Zlatan och Milan i ödesmatch mot Porto. Och Liverpool hemma på Anfield mot Atletico Madrid. Ja, ni hör ju själva. Champions League och fotbollskodis. Dags då för Champions League igen. Viktiga matcher för vilka lag som går vidare ifrån gruppen. Och ni Sevilla och Allsvenskan är fantastiskt, men det här är också lite kryddan på det hela. Ja, men det är Champions. Det är top of the top. Det är de bästa lagen. Och Christer Mattiasson, varmt välkommen hit. Tackar. Du har ju spelat i Champions League, du har vunnit Allsvenska skytteliga, men kanske framförallt nu vinnartränare, tagit BP tillbaka till Superettan och elitfotbollen. Ja, det är kul. Det är kul. Det var en skön upplevelse att få vinna en serie igen. Och nu har ni, ja, du har kunnat slappna av lite grann i alla fall. Lite grann har vi slappnat av, men fortfarande 3 matcher kvar och de ska vi se till att vinna. Ja, härligt. Vi går på Champions League, vi går på Malmös grupp. Och jag vet inte om vi ska säga att, är det roligt att se Malmö i Champions League eller är det lite jobbigt mot de här lagen? Vad säger du, Nisse? Det är jobbigt och inte speciellt roligt kanske då. Det finns väldigt värde i att vara där, men det är lite för stort. Det är lite för stor skillnad på lagen tycker jag väl, så... Ja, det blir lite fel. Det blir lite David mot Goliat för mycket skulle jag säga. Vad är den största skillnaden, Christian, att peka på några saker ändå när man kommer ut i Europa? De sakerna som verkligen skiljer? Farten framförallt. Hastighet i press och sen att man är klinisk i sin avslut. Det tycker jag är den största skillnaden. Och så naturgräset då ibland? Som ja, det också. Ja, härligt. Där har ni alltså tabellen i Malmös grupp. Vi ska gå på Malmö då som har ju haft en liten sviktande form. Som har haft problem att kombinera Europaspelet med Allsvenskan. Varför blir det så? Måste det vara så, Nisse? Alltså, problemet har varit deras skador. Malmö har haft jättemycket skador i år. Så att de är där de är faktiskt en form av en bragd. De är i Champions League och de är i toppen av Allsvenskan med tanke på alla skador. Och det är ett problem skulle jag säga för att orka och kunna rotera och byta in. Och där har inte Malmö samma bredd som tidigare år tycker jag. Jon Dahl Tomasson som tränare. Vad säger du Christer om hans sätt att matcha, rotera och få resultat också såklart? Jag tycker att det är viktigt att han roterar. Och framförallt också att man lägger lite mer fokus på Allsvenskan. Man leder serien. Man har ändå 3 vinster och en oavgjort sista 4 i Allsvenskan. Även om den sista segern satt väldigt långt inne. Sen är det för stort för dem att möta Chelsea och de övriga lagen där ute. Skulle du nu när det är Chelsea hemma tänka att nu ska vi kanske fokusera på Allsvenskan och spara några viktiga spelare till och med i den här matchen? Kanske inte spara, men titta på begränsad speltid, definitivt. Känner man att det blir ett dåligt resultat, då behöver man kanske byta ut några spelare och ge några andra chansen. Det skulle han ha gjort. Malmö startelva, vad säger vi om den? Vi har ju den från senaste matchen mot just Chelsea då i Champions League. Hur vill du ställa upp här, Nisse? Några korrigeringar? Egentligen inte. Jag tror att de kommer ställa ut det de har. Det är precis att begränsa mer speltiden skulle jag säga. Jag vet att Colak började på bänken mot Sirius så han är nog fräsch att komma in och spela från start här. Så de behöver ett resultat. De behöver ett kryss någonstans för att försöka ta sig förbi Zenit som är så att de inte hamnar i så att de kommer vidare i conference också. Och så frågetecken Christer för en jätteviktig spelare i Malmö. Ja, Christensen är ju den viktigaste spelaren. Han står för allting offensivt tyckte jag. Den sista passningen framåt och sådana saker. Och jag skulle inte riskera honom i den här matchen utan titta lite längre fram i så fall. Var vill du spela Christiansen? För det vill jag snacka om. När Levicke är med så kan Christiansen spela högre upp i plan. Vilken är hans position tycker du? Vart ska han spela i Malmö, Christian? Han ska vara spelfördelaren hela tiden. Att sätta tempot i matcherna. Att dra ner på tempot när han behöver och sätta lite fart. Så att det är egentligen en 6-8 någonstans där. Hitta de bästa positionerna. Det tycker jag. Intressant. En annan spelare som har rutin från Champions League. Kanske han inte har, han har det nu, men Premier League skulle jag säga och landslaget. Det är ju Martin Olsson som har rört in till vänster. Han har ju internationellt snitt. Hur bra är han tycker du, Nisse? Men han är bra. Jag vet inte. Han är en gedigen spelare. Han har speed. Ganska låg tyngdpunkt och stark. Det är lite orolig för det är hans skadehistorik att han orkar då alla de här matcherna. Men det är ett bra komplement att ha och han är rutinerad.
och har spelat utomlands och många matcher i Premier League. Så duktig spelare, men det är ingen spelare som vinner matcher åt dig, riktigt skulle jag säga. Hur skulle du ställa upp här, Christer, om du fick välja? Hade du spelat Martin Olsson till exempel till vänster och några andra så här, som han ska spela i startelvan i Malmö? Nej, jag tycker definitivt att Martin Olsson ska starta. För man behöver också se till att man får ett okej resultat. Sen kommer det inte räcka vilket fall som helst. Så sen kanske man byter ut de här spelarna som är nyckelspelare i laget efter 60-70 minuter. Så att de får vila lite grann och se fram emot allsvenskan. Och det är ändå de regerande Champions League-mästarna Chelsea nu som gästar Malmö. Och tittar man på Chelsea så känns det ju som att de är oerhört ett stabilt lag. Vad säger du, Nisse, om Chelsea? Ja, det, tittar man på de här senaste matcherna så är det egentligen bara en plump. De är fantastiskt stabila bakåt. De har backar som de kan gå runt på. De har Thiago Silva, de har Rudiger, Christiansen. De kan spela på många olika sätt. Lukaku kommer in och förstärker det. De var lite oroliga för att han skulle spela för mycket, men då har de Timo Werner som kan komma in och avlasta. Så det här är ju ett absolut världslag om man tittar på det. Och de har ju liksom pengarna bakom också. Och det blev ju bra också med tränaren Thomas Tuchel där. Hur skulle du vilja beskriva hans filosofi där, Christer, och sätt att spela? Det är ju väldigt tajta i försvarsspelet. Väldigt aggressiva. När väl bollen kommer in i rätt ytor, då det är jobbigt att möta dem. Det kommer spelare från alla håll och när de väl vinner bollen så kan de spela upp på Lukaku eller så spelar de på en Werner som springer i djupled. Nu har inte han lyckats göra så mycket mål, men hela den uppsättningen är ju... Ja, de kommer definitivt vara med i Premier Leagues högsta topp när det slutförs. Om vi tittar på startelvan då, vad ser ni för uppsider kontra om det finns några svagheter i den här elvan? Och hur ställer de upp? Vad tror ni? Alltså de kommer att spela upp i sin trebacks. Jag vet ganska att någon form av 3-4-3, liksom 3-5-2 känsla tror jag. Det är svårt att se svagheter för att Tuchel har chansen att rotera och byta in och ut på några. Mason Mount får spela, Havertz får spela som kanske inte spelar lika mycket. Helt okej inhoppare eller? Ja, men liksom, de får sina minuter. Och det är så, för Tuchel är ganska skönt att kunna liksom, ja, men här, gå ut och köra ett bästa nu och visa att ni ska förtjäna en startplats. Mm. Några nyckelspelare som du ser, Christer? Ja, så Rüdiger har ju varit en klippare bak, Kanté på mitten och sen givetvis Lukaku längst fram. Det räcker ju. Och sen kan du krydda med alla spelare runt omkring, så det är ett fantastiskt lag. Han har fått ihop det. Och sen så ställer han höga krav varje match. Det handlar om att vinna varje duell, varje det. Annars så ser man att han nästan brinner på sidan. Och det är rätt skönt att se. Det gillar du? Det gillar jag. Känner vi igen från BP-bänken? Det kan hända. Och så har vi Martin Olsson då, som var spelarprofil i Malmö. Hans kompis är ju, de är ju polare, han och Lukaku. Och sådär. Så att, men hur ska Martin Olsson flytta på den bjässen? Alltså för Lukaku är ju, han är ju enorm alltså. Ja, det är väl alltså det problemet man har sett med Lukaku kanske tidigare, där man är rädd för att han spelar lite för sig själv. Att han är en kille som vill göra sina mål och inte kanske sätta upp lika mycket eller få in andra i spelet. Så det är väl den nackdelen med Lukaku. Nu har inte han spelat så mycket på sistone. Jag vet att du själv var rädd att han hade spelat för mycket med landslag och massa matcher. Så frågan är om vi får se honom i den här matchen. Lukaku som hade en, inte en jättebra tid kanske i Manchester United, kom då till Inter med Conte och gjorde jättebra, nu tillbaka i England. Känns det mer lovande den här gången? Ja, men det tycker jag. Alltså, i Chelsea så är Chelsea har alltid gillat en stor stark nia. Didier Drogba var där tidigt och liksom, jag tror att de nästan letat efter den spelartypen, någon så här kraftfull power forward, och det är väl något egentligen alla lag faktiskt vill ha, någon med som har de här fysiska förutsättningarna att hålla upp bollen. Vi ska ju titta då på oddsen på den här matchen. Självklart Chelsea superfavorit. Kanske inte kan vara något annat än en Chelsea-seger. Finns det möjlighet till något annat tecken här? Eller är det såklart? Två? Det kommer bli 3-4-0. Det tror jag. Jag tror att de bara kör på hela vägen. För att de vill också vinna gruppen och göra på ett stabilt sätt. Samtidigt som de skickar in lite nya spelare. Ja, vad tror du om kanske första halvlek? Blir det mycket mål och så vidare? Eller håller Malmö ut en stund? Eller om man ska titta på såna spel? Ja, det är väl likt Chelsea gjorde hemma. 2-0 i halvlek och sen går de ut och gör det tredje tidigt. Och så spelar de av det. Ja, det kanske att Tuchel också, som du säger, är en garanti för att det inte blir för mycket träningsfight. Utan då vet de att då kan du åka på bänken sen i fortsättningen och sådär. Ja, han har hög kravbild på varje spelare. Ska de spela 10 minuter eller 30 minuter? In och kör. Full fart hela tiden.
Ja, det låter inte speciellt lovande för Malmö det där. Men de har ju också Zenit sen som är kanske det laget som de ska vara före då. Ja, men problemet är att de måste hitta poäng någon annanstans också. Ja. Zenit slog dem på deras samma plan. Så, och med målskillnaden de har Malmö så måste de hitta poäng någonstans från Juventus och Chelsea. Jag har svårt att se att de gör det. Ja, det blir intressant i alla fall att se hur länge Malmö klarar att stå emot Chelsea. Nu har ni fått allt om den här matchen. Vi ska upp till VIP:en och det finns ju såklart flera andra Champions League-matcher som är oerhört intressanta. Vårt Champions League-fokus fortsätter med mycket intressanta grupp B. Där vi ska inleda på San Siro, men vi tittar väl på gruppen först då. Där vi har Liverpool, Atletico Madrid såklart. Porto och Milan som har haft det tufft. Vad säger ni om Kristendom-gruppen? Ja, det kommer ju Liverpool vinna gruppen. För det första så är de det bästa laget. Sen har de alla marginaler med sig. Det är så man senast mot Atletico borta. Där de fick allting med sig. Sen får vi se här om... jag tror Milan står på noll poäng efter den här omgången också. Nämligen. Atletico, går de vidare? Det står mellan dem och Porto, tycker jag. Jag tycker det är en superspännande grupp med ganska härliga lag och mycket historia är det framförallt bland annat. Men jag skulle ju säga Liverpool äta och sen det är tajt mellan Porto och Atletico, tror jag. Milan får det tufft. Vi börjar som sagt på San Siro. Jag älskar den här arenan. Fotbollens La Scala, det var mitt vardagsrum där under några år. Där var ofta där. Milan ta sig an Porto. Om vi börjar med Milan då så Zlatan, han fortsätter leverera. Oerhört bra i ligan. Milan tuffare i Champions League. Vad har vi då? Jag tycker det är svårt. Alltså italienska ligan har ju hamnat lite i skymundan tycker jag väl mot de här stora. Så det är svårt att jämföra med till exempel Premier League och La Liga i Spanien. Så, men det är ju häftigt med Zlatan. Det går inte att komma bort hur han fortfarande presterar faktiskt. Och med tanke på att de går ganska bra i ligan, det är alltid en bra grund till att det ska gå bra i Champions League också. Den här matchen, Christer, satsar man allt på den här matchen för att klara av det här? Eller hur? Vad tror du? Det gör man definitivt. Det här är vinna eller försvinna. Så att ett kryss, det är inte värt någonting i slutändan. Så att jag tror efter om det står 0-0 eller någonting efter 75 minuter så tror jag att de kommer kasta fram så mycket som möjligt och det kommer också börja för att Porto kan kontra. De hade bra kontroll första matchen när de vinner på hemmaplan med 1-0 och det kommer bli mycket större siffror. Ja, det sitter ju två fotbollskunniga killar här som verkligen lyfter upp Porto. Jag är nyfiken och reda på varför. Varför tycker ni att de är så pass starka och svårspelade? Alltså Porto, de leder ligan. De är fortfarande ett lag som tar de många, många duktiga, de bästa spelarna i Portugal. Och Portugal är ett fantastiskt landslag. Så det är nästan så att man glömmer bort dem lite för att inte de här toppspelarna finns där. Det är ändå ett lag där många spelare snabbt försvinner. Men de fortsätter, det kommer spelare hela tiden, de tränar bra. Så det kommer nya talanger nästan hela tiden, skulle jag säga, från lag från Portugal och framförallt Porto. Så om vi tittar på oddsen på den här matchen då, så är det ni är inne på Porto båda två, eller? Jag är inne på Porto. Jag tror att de kommer vinna. Jag tycker, så som det är upplagt, så har Porto mycket att vinna här också. Så jag... att de kan kontra sig igenom det här. Eftersom Milan måste gå framåt kanske. Mm. Och så. Mm. Ja, intressant. Vi har ju en annan match också som är mycket, mycket intressant. Det är ju Liverpool som möter Atletico Madrid på Anfield. Och det här är ju en sån här match man känner sig. Det här är ju Champions League. Fantastiskt på Anfield också med publik. Hur ser vi på det här? Ja, det här, nu är Liverpool ganska klara i gruppen. Det är frågan om, känner de att de vill gå in och cementera sin position som etta, så kommer de att köra stenhårt. Sen, eller känner de att men nu är det läge att rotera lite för att de känner sig trygga var de är, även i ligan också. Och få matchar om grund lite med spelare. Det är det ju svåra med de här mitt i vecka matcherna. Och sen har de ju en match, jag tror att de spelar på söndag. Så det är lite frågan om vad Klopp väljer att göra här. Det är säkert några spelare som kommer att rotera lite. Skulle inte få någon. Vad säger du om Klopp, Christer? Har du influerats av Anfield igen som tränare?
Nej, alltså det är mer man tittar på Liverpool som lag. Hur fort det går när man faller. Tappa inte bollen i fel lägen, för att då har de 3-4 stycken som bara sticker med en gång. Och med den kvaliteten de besitter så gör de så väldigt mycket mål. Och det är inte bara en spelare, utan det är ju 3-4 stycken som hela tiden producerar mål. Men det ska bli intressant också att se hur de hanterar krysset från i helgen när man leder med 2-0 och tappar mot Brighton för att gå in. Jag tror att de kommer gå full fart från början mot Atletico, och jag tror också att de kommer göra processen rätt kort. Liverpool på väg mot en sån här fin säsong som man hade för några år sedan igen nu, men nästan samma material. Van Dijk är tillbaka. Är det anledningen, eller varför går de så bra just i år? Återigen, de har många som gör mål. Alltså, om det är Mané eller någon annan som producerar, fungerar inte han, så skickar man in en annan spelare. Sen det är klart att Van Dijk ger ju en trygghet bakåt också med sin ledarstil och sin trygghet med bollen. Så att det ger så mycket åt dem. Så att jag tror att de definitivt kommer vara en av tre i Premier League när det slutförs. En annan stor tränarprofil kommer ju till Anfield, Diego Simeone, med sitt Atletico Madrid. Vad säger du, Christer, om Simeone som tränare? Som tränare så kräver han otroligt mycket av sina spelare. Det är bra drag från honom. Han lever sig in i varje liten situation där ute. Han kanske inte har mest pengar, men han utvecklar spelarna på ett fantastiskt sätt. Han får mindre bra spelare att prestera på en hög höjd hela tiden. Och sen säljer man vidare och så tar man in en ny spelare. Så att hans utveckling med Atletico har ju varit fantastisk. Släpper in lite mer mål i Onis än tidigare. Det borde inte gått in för Men han måste ju ständigt förändra. Det är väl det. Han får spelare, precis som Christer säger, och så får han sätta in dem i sitt system. Det blir kanske lite sämre, och så får han jobba det, så blir det bra, och så försvinner någon. Så det är lite, han får jobba lite upp för spacken med små medel. Och nu vet vi inte riktigt, Griezmann avstängd. Så det är... Han är ju en fantastisk tränare när man tittar på bänken med sin utstrålning och karisma. Och han, precis som Christer säger, han kräver ju full fart och ett jäkla go från sina spelare. Och det är nästan det man har lärt sig se från Atletico. Det är ett hårt jobbande 11 spelare som jobbar stenhårt. Han har gjort det förut och vi får se om han gör det igen. Tittar man på oddsen här, vad har ni för kommentarer kring hur det är fördelat? Vi har 1,64 på Liverpool, 5,20 på Atletico Madrid. Är det rimligt? Ja, det är svårt. Jo, men det är det väl. Det låter bra. Jag tycker väl att kryss ligger ganska nära också. Faktiskt, jag tror inte... Ja, men det är väl etta kryss här någonstans. Ska jag där någonstans hamna? Kan Liverpool vara nöjd med krysset här? Ja, det är de definitivt. Då håller de sitt försprång till dem. Så att jag tror inte... Om det skulle stå oavgjort när det är en kvart kvar, så tror jag inte de satsar allt framåt, utan de försöker de spela av matchen. Men jag tror, som det brukar vara på Anfield, full fart framåt, försöka punktera matchen så tidigt som möjligt och kontrollera. Vi ska gå till veckans speltips. Nisse, du får äran att börja. Hamnar du i England? Ja, jag är i katastrof i England. Nu gick det superdåligt. Nu, jag hade i Tottenham och United dunkade dit dem rejält. Å andra sidan, Tottenham, de hade någon chans att faktiskt ta ledningen. Men strunt samma, det var förra veckan. Jag tittar mot England igen. Det är ju en häftig match. Det är ju Manchester Derby, Manchester United mot Man City, och det finns ju bara en vinnare här, och det är Man City. De är numret större. Så här går in hyfsat bra odds direkt på att de faktiskt leder direkt i talledningen i halvlek. Kommer säkert vinna matchen också, men 2-37 där på att de faktiskt leder redan i halvlek. Det känns helt okej. Okay. Så att Manchester City alltså kommer att vinna då första halvlek så att säga då. Mm. Okej, det känns rimligt med tanke på de senaste veckorna här med United. Christer, du kör all in på Champions League, eller? Ja, vi kör Champions League. Ja. Och vi går tillbaka till Milan-Porto, där jag verkligen tror att Porto kommer vinna den här matchen. Och tycker att oddset är kittlande, där Milan måste framåt. Och jag tror att de kommer bli kontrare i slutet av matchen. Och det blir 0-1 i slutet, så Porto vinner. Ja, stort förtroende för Porto. Det ska bli mycket intressant. Fint odds där också, 3,74 på Porto. Jag landar i Italien. Jag tror att Juventus har visserligen problem. Men Juventus är en klubb som brukar samla sig och gå ihop. Och när det är hemmamatch mot Fiorentina
efter två matcher i ligan med förlust, så tror jag att Juventus samlar ihop sig och vinner hemma mot Fiorentina till 1,58. Kanske inte det absolut högsta oddset, men ändå tillräckligt för Juventus hemma. Jag ger er chansen att såga tipset om ni vill, eller vad ni tycker. Känns det här rimligt? Jag tycker det känns såklart. Ja, men Juventus hemma kan man alltid spela. De är väl starka. Christer, du är besviken på Juventus också. Men jag, jag är jättebesviken på Juventus. Alltså, så många förluster har jag inte sett på år och dag. Så att, det är dags för dem att vända. Ja, det är dags. Jag tror vi ser något på. Bra, vi ska börja avrunda. Men först ska vi ju säga också, Christer, din tränarjobbet här med BP. Upp i Superettan. Hur går jobbet nu? Är det nästa säsong som gäller eller? Nej, det är det inte. Det är det också, givetvis. Men nu handlar det först om att avsluta väldigt snyggt och fortsätta på det spåret vi har gjort under hela året. Jobba jäkligt hårt och varit väldigt effektiva i vårt sätt att spela. Sen tittar vi givetvis redan nu på nästa säsong. Det är ju klart, nu har man fått en månad tidigare än alla andra lagen. Så att vi kan planera i lugn och ro. Ja, du vann ju en del som spelare, upplevt mycket och så vidare. Men du verkar gilla att vara fotbollstränare, va? Du kör på. Det är fantastiskt kul. Det går inte att släppa fotbollen, och när man får en sån här möjlighet att träna bra med pojkarna, då ska man bara ta den och njuta av tillfället. Ja, det är spännande att följa Christer och BP i Superettan nästa. Ja, nej, men det är BP en klubb som ska där, tycker jag. Med alla dessa absolut talangfulla spelare så ska de vara högt uppe och fortsätta. Det är så många spelare som de tar fram hela tiden, så man vill ju bara vänta på sin nästa stora spelare. Hälften av dem spelar ju i landslaget idag. Har ju alla varit i BP i stort sett. Mycket spännande, och mycket spännande blir Champions League i veckan. Sen rullar Allsvenskan vidare också. Vi har ju landslagsuppehåll också med det ska avgöras för landslaget. Så att det är mycket fotboll, mycket spännande matcher att se fram emot. En sak kan ni vara säker på, det är att Studio Oddset Fotboll är tillbaka nästa vecka igen. Tack för att ni har tittat. Hej då!